Vi har haft en Kauri Smack-inspirerad Draken Filmfest på Ivans Pilsnerbar på Ringan. Hur var det då? Otroligt. Alltså en filmfestival handlar ju liksom om att se på film, men också om att skapa de här ännu större upplevelserna. Få de här filmerna att växa utanför biosalongen. Kauri Smäkis filmer lämnar en ju alltid liksom med en längtan efter att få vara i de här miljöerna, på de här ensamma barerna med den här finska tangon i bakgrunden. Alltså, det enda som skilde var att jag tror aldrig att det har varit fler än tre personer i en bar. Nej, i en Kauri Smäki-film. Här var det knökat. Han har knökat. Kvällens band är ju alltså det bandet som Kauri Smäki har med i många av sina filmer. De heter Marko Haavisto och Puja Kauat och de gjorde sin musikaliska debut i Mannen utan minne. Och har sen figurerat i flera av hans senare filmer också. Och de var så jävla grymma alltså. Okay, Marko, all the way from Finland and your first time in Gothenburg and you play in an Ivan's Pilsner bar. How was it? It was great, just great. And also first time in Sweden. First time we Sweden. Very first gig in Sweden. Sweden was like a new, what is this tribe to hat? Då har jag alltid tyckt att det är gett en liten lyxig flärd till festen att det finns en ciggbuffé. Tyvärr får man inte ha ciggbufféer på fester längre. Så då anlitade vi två stycken finska damer som är volontärer här ikväll. Och som vars enda uppgift var att gå och bjuda på cigg och prata finska.